Det här var någonting jag tänkte göra en gång om året, men det har gått typ 30 dagar så är vi här igen. Men vi kör. Det här är i alla fall tillgängligt till min brorsa Robert. Jag älskar dig så jävla mycket och nu har jag skapat någonting som jag tror att du kommer tänka tillbaka gamla minnen när jag var små och vi spelade som fan alltså. Det vi ska höra nu är tre låtar från Turtles in Time till Super Nintendo. De är... Jag spelar en sån där. Det är bra.
Det ni hörde där var Thunder Force 4, som också kallas för Lightning Force. Några bosslåtar från det spelet som jag tycker är helt fantastiska. Nu ska vi gå över till Golden Axe. Jo! Det ni hörde nu var ett spel från C64 som heter Panther. Väldigt udda spel, men låten har på något sätt fastnat in i mitt huvud, som jag tycker är jävligt nice. Det ni ska föra nu är en Super Mario-kopia egentligen, som heter Gianna Sisters från Amiga. Låten är ganska skön alltså. Lyssna på det här. Fuck!
var det, tror ni? Jo, det var ju Flash Gordon till C64. Och det var ett väldigt svårt spel faktiskt. Men det var lite så här Resident Evil-känsla i det. Man går in och man vet inte riktigt rum till rum. Man vet inte vad som händer och så blä! Så dör man helt plötsligt. Nu ska ni få höra en annan väldigt udda låt. Men det är också så här rytmisk, lite party-låt är det. En skojig låt är det. Det är Crackout till Commodore 64. Ja, då är vi åter inne i Batman här, men det här är en remixad version ni hörde där som jag tycker är minst lika bra som originalet. Nu ska ni få höra en lite udda låt som inte många av er känner igen. Det är Shadow of the Beast till Sega, som är ganska nice faktiskt. Det är nice, det är bara nice. We'll be right back.
Ah, alla gillar ju Gunsmoke, eller hur? Gunsmoke är Gunsmoke. Nu ska ni få höra åter på återstående, som det heter. Gemini Wing. Jag har tagit ut resterande bra låtar nu i det här spelet. Som man blir lite rörd, blir man. Man blir lite rörd här, eller hur?
Det var från Mega Man 9, Tornado Man. Och nu kommer en låt från Mega Man 3 som heter Dr. Willy's Castle. Från Mega Man 3, Sparkman. Nu kör vi den sista låten här och den är helt fantastisk. Det här tar mig tillbaka 25, kanske 30 år när jag och brorsan satt och nötte det här spelet. Han var värsta, han var så jävla bra på det här spelet så jag blev han satt i 4-5 timmar på en och samma bana. Och bara nötte och nötte och nötte. Och jag blev så imponerad hur han kunde sitta så pass länge. Det är... Jag tänker inte säga vad det är för spel. Den första sekunden så kommer du... Du kommer fatta direkt vad det är för någonting. Han bara fattar ingenting. Oh my god.
Fucking nerd!